Uppgift 13 har vi en som springer på löpband på olika hastigheter och hon gör av olika mycket energi beroende på hur hon springer. Vi har 8 km, det är låg hastighet och 12 km i timmen är hög hastighet. Hur mycket energi förbrukar hon då hon springer med låg respektive hög? Ja, då måste vi säga någonting. Om vi säger att x det är låg. Hastighet och y är hög. Nu ska vi få ihop några samband här. Träningspass 1. Då är det 20 minuter på låg. 10 minuter på hög. Då är det alltså vad då? Jo, vi har 20 minuter på låg plus 10 minuter på hög och då gör hon av med 300. 10 minuter på låg plus 15 minuter på hög blir 280. Ekvationssystem. Valfri metod på det här, addition eller substitution. Jag tar addition. Så jag gångrar med minus 2 här. Då har jag 20x plus 10y är lika med 300. Och här får vi minus 20x minus 30y är lika med minus 560. Så räknar vi plus här. Inga x, minus 20y och minus 260. Vi delar med minus 20, delar med minus 20. Y är lika med 13. Om y är 13, då stoppar vi in det i någon av dem. Till exempel en övre. 20. X plus 10 gånger 13 är lika med 300. Där minus 130. 20x är lika med 170. Delar med 20. X är lika med 170 delat i 20, 8,5. Svar. Mycket energi per minut. Hon gör alltså av med 8,5 kilokalorier per minut och 13 kalorier per minut.